Jag är helt slut efter matchen. Jag också. Det var verkligen varmt idag. Ja, solen skiner starkt över tennisbanan. Du spelade riktigt bra, Anna. Tack, Erik. Din server var svår att ta. Jag har tränat mycket på serven i veckan. Det märks verkligen. Du har blivit bättre. Tack, det är roligt att spela mot dig. Detsamma. Du utmanar mig alltid. Kommer du ihåg vår första match tillsammans? Ja, det var på tävlingen i Västerås. Just det, jag var så nervös då. Jag också, men vi skrattade mycket. Det var där vår vänskap började. Precis. Nu är vi som ett tennislag. Vi borde anmäla oss till fler tävlingar ihop. Bra idé. Kanske turneringen i Uppsala. Ja, den är om 2 veckor tror jag. Vi kan träna tillsammans innan dess. Absolut, jag vill jobba mer på min backhand. Jag kan hjälpa dig med det. Tack, din backhand är riktigt stark. Jag har tränat med min storebror. Vad kul! Spelar han också tennis? Ja, han bor i Malmö och spelar i en klubb. Jag har aldrig varit i Malmö. Är det fint? Ja, det är en fin stad vid havet. Jag vill åka dit någon gång och se en match. Vi kan åka tillsammans i sommar. Det vore roligt. Vi kan spela på stranden. Strandtennis låter kul. Har du testat? Nej, men det verkar svårt i sanden. Man springer långsammare, men det är roligt. Ska vi ta lite vatten? Jag är törstig. Ja, min flaska är nästan tom. Här, du kan ta lite av mitt vatten. Tack, Erik. Det behövdes verkligen. Varsågod. Hur känns det i armen? Lite trött, men det går bra. Jag får alltid träningsvärk efter långa matcher. Samma här, men det känns bra också. Ja, det visar att vi har kämpat. Hur länge har du spelat tennis? Sedan jag var 8 år. Och du? Jag började när jag var 10. Vi har spelat länge båda två. Ja, vi älskar verkligen sporten. Ska vi värma upp ordentligt nästa gång? Ja, jag glömde stretcha idag. Det är lätt att glömma när man är ivrig. Nästa gång gör vi det tillsammans. Bra idé. Vad tycker du om mitt nya racket? Det ser lätt ut. Är det bättre än det gamla? Ja, jag tycker jag slår hårdare nu. Jag funderar på att köpa ett nytt också. Vilket märke vill du ha? Kanske Babolat. Många i klubben har det. Det är ett bra val. De är lätta att spela med. Jag ska fråga tränaren om råd. Bra idé. Han har mycket erfarenhet. Ja, han är alltid glad och hjälpsam. Han ger bra tips om teknik och taktik. Precis. Vad tycker du om grusbanor? Jag gillar dem, men det blir smutsigt. Ja, men bollen studsar annorlunda. Det gör spelet mer utmanande. Minns du när vi spelade i regnet? Ja, vi blev helt genomblöta. Men vi skrattade så mycket då. Det var en av de roligaste dagarna. Vi borde spela mer utomhus i sommar. Absolut, jag gillar att vara ute i solen. Jag också, men jag bränner mig lätt. Du borde använda solkräm, Anna. Sant. Jag glömmer det ibland. Jag har extra i min väska om du vill låna. Tack. Det vore jättebra. Varsågod, vill du vila lite till? Ja, mina ben är fortfarande trötta. Vi kan sitta här i skuggan en stund. Det är skönt att bara ta det lugnt ibland. Ja, och prata om allt möjligt. Hur går det med dina studier? Bra, men det är mycket att göra nu.
Samma här. Skolan tar mycket tid. Men tennis är en bra paus från pluggandet. Verkligen. Jag blir alltid glad av att spela. Jag också. Det är min favoritaktivitet. Har du sett någon stor tennismatch live? Ja, i Stockholm Open förra året. Wow, vem vann turneringen? En fransk spelare, tror jag. Jag vill också se en stor match. Vi kan åka tillsammans nästa gång. Ja, det skulle vara jättekul. Kanske kan vi få autografer också. Ja, det hade varit fantastiskt. Vilken är din favoritspelare? Jag gillar Johanna Larsson. Hon är inspirerande. Hon är stark och spelar smart. Vem är din favorit? Jag gillar Rafael Nadal. Han ger aldrig upp. Bra val. Han är väldigt snabb på banan. Ja, han kämpar för varje poäng. Det borde vi också göra i våra matcher. Ja, vi kan alltid bli bättre. Vi har kul och det är viktigast. Håller helt med. Vänskap först, tävling sen. Du är en bra vän, Erik. Tack Anna, du betyder mycket för mig. Ska vi bestämma en ny träningstid? Ja, hur ser din vecka ut? Jag kan på tisdag och torsdag kväll. Perfekt, torsdag passar bra för mig. Då ses vi på tennisbanan igen då. Jag längtar redan, det blir kul. Jag också. Vi kan öva på volley. Bra idé, det behöver jag verkligen. Du blir bättre för varje gång. Tack, det är tack vare dig. Vi hjälper varandra att utvecklas. Så ska riktig vänskap vara. Tror du vi kan vinna en pokal ihop? Ja, om vi tränar hårt tillsammans. Vi får göra vårt bästa, som alltid. Det är det viktigaste, att ha roligt också. Ja, och att vi alltid stöttar varandra. Precis. Ska vi gå och köpa en glass sen? Det låter gott. Jag tar jordgubbssmak. Jag vill ha choklad. Glass är bästa belöningen. Efter ett hårt tennismatch, absolut. Vi har många fina minnen på tennisbanan. Ja, och många fler kommer det bli. Jag ser fram emot nästa match med dig. Jag också, Erik. Du är den bästa partnern. Tack Anna, vi är ett superteam. Det känns så. Vi kämpar och skrattar ihop. Så ska tennis vara, glädje och vänskap. Och lite tävlingsanda såklart. Haha, ja, men vi är alltid vänner först. Alltid. Nu känns benen bättre. Ska vi gå? Ja, vi kan promenera långsamt till kiosken. Perfekt. Vi ses på torsdag igen. Det gör vi. Ha en fin dag, Anna. Tack Erik, du också. Hej då! Hej då! Vad vackert det är här uppe i bergen. Ja, utsikten är fantastisk. Jag älskar naturen. Luften är så frisk. Känner du det? Verkligen, det doftar gran och mossa överallt. Ser du sjön där nere? Den är så blå. Ja, det ser ut som en tavla, så lugnt och fint. När jag var liten brukade vi vandra i dalarna. Min pappa visade mig alltid olika blommor då. Vad mysigt! Jag var ofta i Jämtland med min familj. Vi tältade och fiskade i fjällen varje sommar. Jag har aldrig tältat, men det låter spännande. Det är speciellt att sova ute och höra vinden. Tror du att vi får se några djur idag? Kanske, jag hoppas vi får se en ren eller ripa. Jag såg en älg en gång, men det var länge sedan. Jag har bara sett älgar från bilen. Titta där! Rör det sig något bakom buskarna? Ja, det kanske är en hare eller ett rådjur. De är så snabba. Jag hinner aldrig ta ett foto.
Jag försöker alltid, men de springer iväg direkt. Hör du fågelsången? Det låter som en koltrast. Ja, och jag hör en hackspett också. Min morfar lärde mig känna igen fåglar. Vi brukade mata småfåglar på vintern hemma. Vad fint, jag matade ekorrar i parken när jag var barn. Ekorrar är så söta. De hoppar så roligt. Ja, och de letar alltid efter nötter. Titta där borta, några andra vandrare. De ser ut att vara ett par. Ska vi hälsa? Ja, det är trevligt att säga hej på stigen. Hej! Fint väder för vandring idag, eller hur? De låg mot oss. Alla verkar glada här. Naturen gör folk på gott humör, tror jag. Verkligen. Jag känner mig alltid lugn här. Det är skönt att komma bort från staden ibland. Ja, i Stockholm är det alltid så mycket folk. Jag bor i Umeå. Där är det också lugnt ibland. Är det mycket snö där på vintern? Ja, jättemycket. Vi åker skidor nästan varje helg. Jag gillar att åka längdskidor, men jag ramlar ofta. Det gör inget, det är bara att resa sig upp igen. Titta, där är en fjäril, så färgglad. Ja, kanske en nässelfjäril. De är vanliga här. Jag tycker om att fota blommor och insekter. Har du tagit många bilder idag? Ja, redan 10 stycken. Vill du se några? Gärna, de är jättefina verkligen. Tack, jag gillar mest bilden på sjön. Den är vacker, vattnet speglar himlen. Jag minns när vi badade i sjöar som barn. Jag också. Det var alltid så kallt i början. Men sen blev man van. Vi simmade i timmar. Jag brukade hoppa från bryggan direkt i vattnet. Jag vågade aldrig hoppa. Jag gick försiktigt i. Alla har sina sätt. Det viktiga är att ha kul. Titta, där växer blåbär. Ska vi smaka? Ja, men bara några stycken. Det är bäst så. De smakar sött och lite surt. Barndomsminnen. Ja, vi plockade alltid bär med farmor. Hon bakade blåbärspaj varje höst. Min mormor också. Det var alltid fest då. Jag älskar lukten av nybakat. Jag med. Det känns som hemma. Lyssna, hör du bäcken som polar där borta? Ja, det är så rogivande. Jag gillar vattnets ljud. Vi hade en liten bäck nära vårt hus när jag var liten. Jag brukade bygga små båtar av bark. Vad kreativt. Jag samlade stenar och kastade smörgås. Jag älskade att tävla om vem som fick flest studsar. Jag förlorade alltid, men det var roligt ändå. Det viktigaste är att ha kul tillsammans. Ser du hur molnen rör sig snabbt idag? Ja, vinden är starkare här uppe. Det känns friskt mot kinderna. Det blåser ofta mer på fjället än i dalen. Jag gillar när vinden susar i träden. Jag också. Det känns som naturen pratar. Vad tycker du om bergen? Är du ofta här? Jag försöker vandra minst en gång varje sommar. Jag med. Det är min favoritaktivitet. Ska vi ta en liten paus här vid stenen? Ja, jag behöver dricka lite vatten. Här, vill du ha en macka? Jag har extra. Tack, vad snällt av dig. Varsågod, det är gott med fika i naturen. Jag har choklad med mig. Vill du smaka? Ja, gärna. Choklad är alltid gott på vandring. Känner du att det luktar grill någonstans? Ja, kanske några vandrare grillar korv där borta. Det påminner mig om skolutflykter i lågstadiet. Vi grillade alltid korv över öppen eld. Och åt varm choklad ur termos. Det var de bästa dagarna på året.
Titta, solen börjar gå ner bakom berget. Ja, ljuset blir så mjukt nu. Skuggorna blir längre och allt ser magiskt ut. Jag gillar kvällsljuset mest av allt. Ska vi fortsätta vandra en stund till? Ja, men vi måste hålla koll på tiden. Vi vill inte gå vilse när det blir mörkt. Nej, det är bäst att vara försiktig. Hur lång tid tror du det tar tillbaka till bilen? Kanske en timme om vi inte stannar för länge. Okej, då har vi gott om tid. Vill du gå en annan väg tillbaka? Ja, gärna. Jag vill se mer av naturen. Då går vi stigen till vänster här. Vad kul! Det känns som ett litet äventyr. Ja, det är alltid spännande med nya stigar. Hör du hur vinden blåser i tallarna? Ja, det låter nästan som havet. Jag älskar havet. Det är så öppet och stort. Jag med, men bergen har också sin charm. Det är sant. Varje plats har sin egen känsla. Ja, och här får man ro i själen. Titta, där är fler vandrare med ryggsäckar. De kanske ska slå läger för natten. Jag skulle vilja prova att tälta här någon gång. Vi kan planera en övernattning nästa gång. Det vore jätteroligt. Vi kan laga mat tillsammans. Och berätta historier vid elden. Ja, och titta på stjärnorna innan vi somnar. Det låter som en perfekt kväll i fjällen. Tack för en fin dag. Jag är glad att vi gick ut. Jag också. Det har varit underbart. Vi måste göra om det här snart igen. Absolut. Naturen väntar alltid på oss. Nu känner jag mig pigg och glad i hela kroppen. Det är det bästa med att vara ute så här. Ska vi ta en sista bild innan vi går vidare? Ja, stå där vid stenen. Så, nu tar jag bilden. Tack! Den blev fin. Jag vill minnas den här dagen. Jag med. Det är minnen man aldrig glömmer. Nu börjar det bli lite kyligt. Ska vi ta på oss jackorna? Ja, det är nog bäst så. Så, nu är jag redo att gå vidare. Jag också. Låt oss njuta av sista biten. Vi ses vid bilen om vi tappar bort varandra. Ja, men jag tror vi klarar oss tillsammans. Det gör vi säkert. Framåt mot nya äventyr. Exakt. Jag ser redan fram emot nästa vandring. Hej, är den platsen ledig? Hej, jag sätter dig gärna här. Tack, det är mycket folk här idag. Verkligen, byafesten är alltid populär. Jag heter Anna, vad heter du? Jag heter Lars. Trevligt att träffas, Anna. Detsamma Lars, bor du här i byn? Ja, jag har bott i Skövde hela livet. Åh, jag är ny här. Jag flyttade förra året. Välkommen. Hur trivs du i Skövde? Jag gillar det. Det är lugnt och familjärt. Ja, det tycker jag också. Alla känner alla. Vad jobbar du med, Lars? Jag är pensionär nu, men jag var brandman. Oj, spännande. Hur länge jobbade du som brandman? I nästan 30 år. Det var ett viktigt jobb. Var det inte farligt ibland? Jo, ibland, men vi tränade mycket för säkerhet. Har du varit med om några stora bränder? Ja, flera. En gång brann ett gammalt hus ner. Oj, vad hände? Vi kom snabbt, men elden var stark. Alla klarade sig, men huset gick inte att rädda. Det måste ha varit svårt för familjen. Ja, men vi samlade in pengar till dem efteråt. Åh, så snällt. Är du fortfarande engagerad? Lite grann. Jag hjälper till på evenemang ibland. Som idag menar du? Ja, jag hjälper till att hålla ordning här.
Jag såg dig prata med barnen vid brandbilen. Ja, barnen gillar att sitta i brandbilen. Jag har aldrig suttit i en brandbil. Du får gärna prova senare om du vill. Tack, det vore kul. Hur blev du brandman? Min pappa var också brandman. Det inspirerade mig. Vilken fin tradition. Ville du alltid bli det? Ja, nästan. Jag ville hjälpa människor. Det är ett viktigt jobb. Var det svårt att studera? Lite. Vi tränade både kropp och hjärna. Var du ofta rädd under arbetet? Ibland. Men vi litade på varandra i gruppen. Bra laganda alltså. Ja, vi blev nästan som en familj. Känner du fortfarande dina gamla kollegor? Ja, vi träffas ibland och fikar tillsammans. Det låter mysigt. Vad gör du på fritiden nu? Jag gillar att fiska och promenera i skogen. Fiskar du i Vänern? Ja, ibland. Jag gillar att fiska abborre. Jag har aldrig fiskat. Är det svårt? Nej, det är lätt. Jag kan visa dig någon gång. Gärna. Jag tycker om att lära mig nya saker. Vad gillar du att göra på fritiden? Jag läser mycket och bakar bröd hemma. Vad bakar du helst? Kanelbullar, det är min favorit. De är så goda. Jag älskar doften av nybakta bullar. Jag kan ta med några nästa gång vi ses. Åh, det vore trevligt. Tack, Anna. Har du några barnbarn? Ja, 2 stycken. De bor också här i byn. Träffar du dem ofta? Ja, nästan varje vecka. Vi leker i parken. Vad heter de? De heter Elsa och Oskar. Fina namn. Är de också på festen idag? Ja, de springer runt någonstans här. Många barn leker vid fiskdammen. Ja, fiskdammen är alltid populär här. Jag minns fiskdammar från min barndom. Traditioner är viktiga på landet. Vad tycker du mest om med byafesten? Att träffa folk och äta god mat. Har du något favoritstånd? Kanske våffelståndet. Våfflor är så gott. Jag åt nyss en våffla med sylt och grädde. Mums, jag ska köpa en senare. Brukar du vinna på lotteriet? Nej, jag har aldrig vunnit, men det är kul ändå. Jag vann en blomma förra året. Grattis, kanske har du tur igen i år. Vi får se. Spelar du på chokladhjulet? Ja, ibland. Men jag vinner aldrig där heller. Det verkar svårt att vinna där. Ja, men barnen tycker det är spännande. Vad brukar du göra på midsommar? Jag dansar runt midsommarstången. Jag gjorde det för första gången i år. Så roligt, sjöng du Små grodorna? Ja, och jag skrattade så mycket. Det ska vara kul på midsommar. Vad tycker du om att dricka på sådana fester? Jag gillar öl, som nu, och ibland dricker jag saft. Jag gillar också öl, men ibland cider. Cider är gott på sommaren. Hur länge brukar festen hålla på? Till sent på kvällen, ibland till midnatt. Kommer det att vara dans senare? Ja, dansbanan öppnar om 1 timme. Dansar du gärna? Ja, men jag är inte så bra längre. Man måste inte vara bäst, bara ha kul. Du har rätt, ska vi dansa sen? Gärna, det vore roligt. Vad tycker du om musiken här? Den är bra, jag gillar svensk folkmusik. Jag med, det är tradition här. Spelar du något instrument? Nej, men jag sjöng i kör när jag var ung. Vad roligt, jag gillar också att sjunga. Kanske kan vi sjunga allsång senare. Ja, det vore trevligt. Vad tycker du om Skövdes natur?
Den är vacker. Jag älskar skogarna. Ja, och sjöarna också. Fint att bada på sommaren. Jag badade i Hållstammen förra veckan. Där badade jag ofta som barn. Har du bott i Skövde hela livet? Ja, förutom ett år i Göteborg. Tyckte du om Göteborg? Ja, men jag saknade naturen här. Jag förstår det. Det är speciellt här. Ja, små städer har sin charm. Hur ser din familj ut? Jag har en fru, 2 barn och barnbarnen. Bor din fru också här? Ja, vi har varit gifta i 40 år. Grattis, det är länge. Tack. Vad med dig, Anna? Jag är singel, men jag har vänner här. Vänner är viktiga. Ja, särskilt när man är nyinflyttad. Hur lärde du känna folk här? Genom jobbet och föreningslivet. Vad jobbar du med? Jag är lärare på lågstadiet. Viktigt jobb. Trivs du? Ja, barnen är så roliga och nyfikna. De lär sig mycket av dig, tror jag. Tack, det hoppas jag. Vill du ha mer öl? Ja, gärna. Skål, Lars. Skål, Anna. Trevligt att prata med dig. Detsamma. Har du fler historier från ditt jobb? Ja, många. En gång räddade vi en katt från ett träd. Haha, som i filmer. Ja, men katten var väldigt arg. Stackars katt, men bra att ni hjälpte. Vi fick många sådana samtal faktiskt. Det låter som ett varierat jobb. Ja, ingen dag var den andra lik. Fick ni träna mycket tillsammans? Ja, varje vecka. Vi tränade på att släcka bränder. Och på att rädda människor? Ja, vi övade på allt möjligt. Det är imponerande. Du har gjort mycket gott. Tack, Anna. Det betyder mycket att höra. Nu börjar solen gå ner, så vackert. Ja, kvällarna är fina här på landet. Jag är glad att jag kom hit idag. Jag också. Det är alltid trevligt med nytt sällskap. Tack för samtalet, Lars. Tack själv, Anna. Vi ses på dansbanan snart. Absolut, vi ses där. Hej, Anna. Är du redo att laga middag idag? Hej Johan. Ja, jag är lite nervös men nyfiken. Ingen fara. Jag hjälper dig hela vägen. Vi börjar med förrätten. Vet du vad vi ska göra? Nej, vad har du tänkt? Vi ska göra en enkel sallad med tomat och mozzarella. Det låter gott och lätt. Ja, vi börjar med att tvätta tomaterna. Okej, var är tomaterna? De ligger i skålen på bordet. Ska jag skära dem i skivor? Jag skär dem i tunna skivor. Så här? Ja, det är perfekt. Bra jobbat. Tack. Vad gör vi nu? Nu tar vi mozzarellan och skär den också. Ska bitarna vara lika stora som tomaterna? Ja, det blir snyggast så. Okej, nu är jag klar. Bra, nu lägger vi allt på ett fat. Ska vi lägga dem varannan? Av varannan tomat och mozzarella? Så här? Ja, det ser jättefint ut. Vad ska vi ha på salladen? Lite olivolja, salt och peppar. Hur mycket olivolja ska jag hälla på? Ungefär en matsked räcker. Okej, nu häller jag olivolja. Bra, nu lite salt och peppar. Så där, nu är förrätten klar. Ja, nu går vi vidare till varmrätten. Vad ska vi laga till huvudrätt? Vi ska göra kyckling med potatis i ugn. Åh, jag gillar kyckling. Bra, vi börjar med att sätta på ugnen. Vilken temperatur ska det vara? Vi sätter ugnen på 200 grader. Okej, ugnen är på. Nu tvättar vi potatisen.
Hur mycket potatis behöver vi? Vi tar 8 potatisar, det räcker. Ska jag skala dem? Nej, vi behåller skalet på. Okej, nu är de tvättade. Bra, skär dem i klyftor. Så här stora? Ja, det blir bra. Lägg dem i en form. Ska vi ha olja på potatisen? Ja, ringla lite olivolja över dem. Och salt och peppar också? Precis. Gärna lite timjan om du vill. Jag älskar timjan, jag strör på lite. Toppen, nu ska vi göra kycklingen. Vad behöver vi till kycklingen? Vi har filéer, citron, vitlök och lite örter. Ska jag pressa citronen? Jag pressar saften över kycklingen. Så, nu är det klart. Bra. Skala och hacka 2 vitlöksklyftor. Oj, det är svårt att hacka små bitar. Det blir bättre med träning. Gör så gott du kan. Okej, vitlöken är hackad. Strö vitlöken och örterna på kycklingen. Ska jag lägga kycklingen i formen med potatisen? Ja, allt kan gå i samma form. Måste vi täcka formen med folie? Nej, det behövs inte. In i ugnen nu. Hur länge ska det vara i ugnen? Ungefär 35 minuter. Ska vi göra något under tiden? Ja, vi kan börja med efterrätten. Vad blir det för dessert? Vi gör chokladmousse. Det är enkelt. Jag har aldrig gjort det förut. Det är lätt. Vi behöver choklad, grädde och ägg. Hur mycket choklad? 100 gram mörk choklad räcker. Ska jag bryta chokladen i bitar? Ja, och lägg dem i en skål. Så, nu är chokladen i skålen. Vi smälter chokladen i vattenbad. Vad är vattenbad? Man sätter skålen över en kastrull med varmt vatten. Aha, nu förstår jag. När chokladen smält låter vi den svalna lite. Ska vi vispa grädden nu? Ja, vispa tills den är fluffig. Det går fortare än jag trodde. Nu delar vi på äggen. Vi behöver bara gulorna. Okej, jag ska försöka. Så, nu har jag bara äggulorna här. Blanda äggulorna med chokladen. Ska jag röra försiktigt? Ja, rör försiktigt så det blir jämnt. Nu ser det ut som chokladkräm. Bra. Nu vänder vi ner grädden. Ska jag vispa eller röra? Bara vänd ner försiktigt med en slickepott. Så, nu är allt blandat. Häll moussen i små glas. Hur länge ska den stå i kylen? Minst en timme, gärna längre. Okej, då är vi klara med desserten. Ja, nu diskar vi undan lite. Jag tar hand om disken. Tack, det uppskattas. Jag gillar att laga mat tillsammans. Jag också, det är roligare tillsammans. Vad brukar du laga när du är själv? Ofta pasta eller soppa, snabbt och gott. Jag lagar ofta korv med bröd när jag är själv. Det är klassiskt svenskt. Ja, och lätt att göra. Nu ska vi titta till kycklingen. Åh, det doftar så gott i köket. Vi sticker i kycklingen för att se om den är klar. Den ser saftig ut. Är den färdig nu? Ja, den är klar. Vi tar ut formen. Ska vi lägga upp på tallrikar? Ja, ta potatis och kyckling på varje tallrik. Vill du ha mer timjan på din tallrik? Ja, tack. Gärna lite extra. Ska vi äta nu eller börja med salladen? Vi börjar med salladen som förrätt. Okej, jag längtar efter att smaka. Varsågod, hoppas du gillar den. Det är jättegott. Vad bra. Sallad är alltid fräscht. Nu vill jag prova kycklingen. Varsågod, säg vad du tycker.
Den är saftig och smakrik. Tack! Potatisen är också god, eller hur? Ja, den blev krispig och fin. Kul att du gillar det. Nästa gång kan du laga själv. Jag ska försöka. Du är en bra lärare. Tack, Anna. Det är roligt att laga mat ihop. Nu är jag nyfiken på desserten. Vi tar ut moussen ur kylen. Den ser fin ut. Ska vi ha bär på toppen? Ja, lite hallon är gott till. Jag lägger några hallon på varje glas. Perfekt. Nu kan vi smaka. Oj, vad god den är. Tack för receptet. Varsågod. Kul att du gillade den. Vi måste laga mat tillsammans igen snart. Ja, nästa gång kanske vi bakar bröd. Det vill jag gärna lära mig. Då bokar vi en bakdag snart. Tack för idag, Johan. Tack själv, Anna. Det var en trevlig kväll. Hej, är den här platsen ledig? Ja, varsågod och sitt. Tack, det är fullt i bussen idag. Ja, det är många som åker nu. Ska du långt? Nej, bara till Slussen. Och du? Jag ska till Södermalm, till jobbet. Jobbar du i Södermalm? Ja, jag arbetar som lärare där. Vad trevligt. Vilka ämnen undervisar du? Jag undervisar i matematik och fysik. Oj, det låter svårt. Det är kul, men ibland är det utmanande. Jag förstår. Själv jobbar jag på ett café. Vilket café? Det heter Kaffehörnan. Det ligger nära stationen. Jag tror att jag har varit där. Verkligen, vad roligt. De har god kanelbulle, eller hur? Ja, de bakas färska varje morgon. Jag älskar fika på morgonen. Jag med. En kopp kaffe och en bulle är perfekt. Dricker du mycket kaffe? Ja, kanske lite för mycket ibland. Typiskt svenskt. Ja, vi svenskar älskar vårt kaffe. Hur länge har du jobbat på kaféet? I 2 år nu. Det är ett trevligt jobb. Jobbar du heltid? Nej, bara deltid. Studerar också. Vad pluggar du? Jag läser litteratur på universitetet. Gillar du att läsa böcker? Ja, det är mitt största intresse. Vad läser du just nu? En roman av Selma Lagerlöf. Hon är en klassisk svensk författare. Precis. Har du läst något av henne? Bara Nils Holgerssons underbara resa. Den är så fin. Jag älskar den boken. Jag läste den när jag var barn. Jag med. Det är nostalgi. Brukar du läsa på bussen? Ja, ofta. Det är ett bra sätt att koppla av. Jag brukar lyssna på musik istället. Vad lyssnar du på? Svensk pop som Veronica Maggio. Hon är jättebra. Jag gillar hennes låtar. Har du sett henne live? Nej, men jag vill gärna göra det. Jag såg henne i somras på Gröna Lund. Var det bra? Ja, det var fantastiskt. Mycket folk. Jag hoppas hon spelar där igen. Ja, kanske nästa år. Apropå nästa år, har du några planer? Jag vill resa mer, kanske till Göteborg. Jag älskar Göteborg. Det är en fin stad. Vad gillar du att göra där? Gå på Liseberg och promenera vid vattnet. Ja, Liseberg är roligt för alla åldrar. Har du familj i Göteborg? Min syster bor där med sin familj. Vad trevligt. Brukar du hälsa på ofta? Ja, några gånger per år. Jag har bara varit där en gång. Du borde åka dit igen. Ja, kanske till sommaren. Sommaren är bäst i Göteborg. Men vintern i Stockholm kan vara mysig. Ja, men den är så kall och mörk ibland.
Sant, men det är fint med snön. Det är sant. Jag gillar att åka skridskor. Jag är dålig på skridskor. Det är övning som gäller. Kanske ska jag prova i år. Vi har en fin isbana i Kungsträdgården. Jag har sett den, men aldrig åkt där. Vill du prova någon gång? Ja, gärna. Det vore kul. Vi kan gå tillsammans om du vill. Det låter trevligt. Vad tycker du om vädret idag? Det är kallt, men solen skiner i alla fall. Jag tog på mig en extra tröja i morse. Jag glömde mina vantar hemma. Aj då, fryser du mycket? Lite, men det går bra. Det blir varmare i eftermiddag, säger de. Vad bra. Jag hoppas det stämmer. Lyssnar du på väderprognosen ofta? Ja, speciellt när jag ska jobba tidigt. Jag kollar alltid appen i mobilen. Jag gillar att veta om det blir regn eller sol. Har du långt till jobbet? Inte så långt, bara 4 hållplatser. Skönt, jag har ungefär 10 hållplatser. Oj, det tar säkert lång tid. Ungefär 30 minuter varje morgon. Vad brukar du göra under resan? Oftast läsa nyheterna på mobilen. Ja, det gör jag också ibland. Har du hört om det nya museet i stan? Nej, vilket museum? Det är ett museum om svensk musik. Åh, det låter spännande. Jag vill besöka det snart. Jag med. Kanske kan vi gå tillsammans? Ja, absolut. Det vore roligt. Gillar du att gå på museum? Ja, särskilt konst och historia. Jag gillar fotografi mest. Fotografiska museet är fint. Ja, jag var där förra månaden. Fanns det någon bra utställning? Ja, om naturfotografi. Väldigt inspirerande. Jag borde gå dit snart. Ja, de byter utställning ofta. Vad gör du helst på fritiden? Jag gillar att promenera och läsa böcker. Jag spelar fotboll med vänner ibland. Åh, vilket lag hejar du på? AIK såklart. Och du? Jag gillar Djurgården mest. Oj då, stor rivalitet. Ja, men det är kul med lite tävling. Brukar du gå på matcher? Ibland, när jag hinner. Jag har årskort till Friends Arena. Det är imponerande. Jag har aldrig varit där. Du borde följa med någon gång. Ja, kanske när Djurgården spelar. Då får vi sitta på olika sidor. Ja, annars blir det bråk. Skojar du mycket? Ja, jag gillar att skratta. Det gör livet lättare. Håller med. Annars blir allt för allvarligt. Vad ska du göra efter jobbet? Jag ska träffa en vän och fika. Vad mysigt. På ditt café? Nej, vi ska prova ett nytt ställe. Vilket då? Det heter Sött och salt nära Medborgarplatsen. Jag har hört att de har goda bakverk. Ja, de har chokladtårta som är jättegod. Jag måste testa den någon gång. Gillar du sötsaker? Ja, särskilt choklad. Jag med. Choklad är bästa godiset. Köper du ofta godis? Ja, särskilt på fredagar. Fredagsmys, eller hur? Exakt, det är en svensk tradition. Jag brukar köpa chips till filmen. Vad ser du helst på för filmer? Jag gillar komedier och action. Jag gillar drama och romantik. Har du sett någon bra film nyligen? Ja, en svensk film som heter En gång till. Var den bra? Ja, väldigt rolig och lite sorglig. Jag ska titta på den i helgen. Gör det, jag tror du kommer gilla den. Tack för tipset. Varsågod, här är min hållplats snart.
Okej, det var trevligt att prata med dig. Detsamma, ha en fin dag. Du också. Hej då! Hej då. Hej Lisa, hur mår du idag? Hej Johan, jag mår bra tack. Själv då? Jag mår fint. Härligt att hela familjen är samlad. Ja, det är mysigt med apero tillsammans. Vad har du gjort i sommar egentligen? Oj, jag har haft massor av småjobb. Först jobbade jag i en foodtruck. Verkligen, var det roligt? Ja, det var kul. Jag sålde hamburgare och glass. Låter gott. Var det mycket folk? Ja, speciellt på helgerna i Malmö. Jag har aldrig jobbat i en foodtruck. Du borde testa någon gång. Det är stressigt men kul. Efter det blev jag guide-turist i Lund. Så spännande. Vad visade du turisterna? De älskade de gamla byggnaderna och de små gatorna. Jag gillar också Lund. Fin stad. Jag lärde mig mycket om historia där. Var det svårt att prata med turisterna? Ibland, men de flesta förstod min engelska. Det är bra träning för språket. Absolut. Sen jobbade jag som servitris i Ystad. Oj, du har verkligen varit överallt. Ja, jag gillar att prova nya saker. På kaféet hade vi mycket kaffe och kanelbullar. Klassiskt svenskt fika. Var det stressigt? Ja, speciellt när det regnade och alla ville in. Jag tror inte jag skulle klara det. Du är ju van vid datorer, inte brickor. Precis. Jag är ingen servitör. Jag tycker det var roligt att prata med gästerna. Fick du några dricks? Lite grann, men inte så mycket. Sen gjorde jag lite barnpassning i grannskapet. Jaså, vilka barn passade du? 2 små pojkar, 5 och 7 år gamla. Var de snälla? Oftast, men ibland var de busiga. Vad gjorde ni tillsammans? Vi ritade, spelade fotboll och bakade kladdkaka. Låter som en riktig sommardag. Ja, det var mysigt, men också tröttsamt. Jag har aldrig passat barn, för svårt för mig. Det kräver tålamod, men du är ju lugn. Kanske, men jag gillar mitt jobb bättre. Ja, du är fortfarande ingenjör, eller hur? Jo, jag jobbar kvar på IT-firman i Göteborg. Du trivs bra där. Ja, jag gillar mina kollegor och projektet. Vad gör du om dagarna? Jag programmerar och fixar datorproblem. Det låter svårt för mig. För dig är det kanske, men jag tycker det är roligt. Hur länge har du haft samma jobb nu? Snart 5 år. Tiden går fort. Vill du byta jobb någon gång? Kanske i framtiden, men inte nu. Jag gillar att byta jobb ofta. Det känns nytt. Jag gillar rutiner. Det känns tryggt. Du är alltid så stabil, Johan. Och du är äventyrlig, Lisa. Vi är olika, men det är bra. Ja, så blir det aldrig tråkigt på familjefester. Exakt. Vad har du gjort i sommar då? Jag har mest jobbat, men också cyklat lite. Har du varit på Liseberg i år? Ja, med några vänner. Det var kul. Jag älskar Liseberg. Vilken karusell tog du? Balder, såklart. Den är bäst. Jag vågar aldrig åka Balder. Du har vågat prova fler jobb än jag i alla fall. Sant, men jag trivs med att testa nytt. Jag trivs med mitt schema och datorn. Vad säger dina kollegor om semestern? De flesta reste till Spanien eller Grekland. Fint! Jag var bara i Skåne hela sommaren.
Skåne är också härligt på sommaren. Ja, stranden i Falsterbo var underbar. Jag borde åka dit någon gång. Vi kan åka tillsammans nästa år. Gärna, det låter mysigt. Vad brukar du göra på fritiden? Jag spelar gitarr och läser böcker. Vad läser du just nu? En deckare av Camilla Läckberg. Jag gillar också hennes böcker. Har du tid att läsa med alla dina jobb? Lite grann, mest på kvällarna. Det är skönt att koppla av med en bok. Ja, speciellt efter en lång dag i foodtrucken. Vilket jobb gillade du bäst? Guiden i Lund, tror jag. Jag lärde mig mest där. Vill du bli guide på heltid? Kanske, men jag vill testa fler saker först. Du hittar alltid nya vägar, Lisa. Jag tröttnar lätt, därför byter jag ofta. Jag är tvärtom. Jag gillar trygghet. Det är bra att vi är olika. Ja, vi kan lära oss av varandra. Vad tycker mamma om dina jobbbyten? Hon tycker det är spännande, tror jag. Pappa frågar alltid om jag ska bli läkare. Ja, han gillar fasta jobb. Men jag vill hitta min egen väg. Det är det viktigaste. Ska vi ta lite mer chips? Ja, tack. Och lite mer läsk också. Jag kan hämta det. Vill du ha något mer? Nej tack, det räcker så. Vad kul att prata med dig så här. Ja, det var länge sedan vi pratade så mycket. Vi borde göra det oftare. Verkligen, familjen är viktig. Tror du jag får fler småjobb nästa sommar? Säkert, du är så duktig och social. Tack, jag hoppas på något nytt. Annars kan du jobba i mitt företag. Haha, kanske. Men då får du lära mig koda. Det kan jag göra. Vi börjar med något enkelt. Vi får se. Det låter lite svårt. Men du klarar allt du vill. Tack Johan, det var snällt sagt. Varsågod, vill du ha mer ost? Ja tack, ost är alltid gott. Här, ta lite brie och kex. Mums, jag älskar brie. Jag med, det är festmat för mig. Minns du våra sommarfester som barn? Ja, vi sprang alltid runt i trädgården. Och mormor bakade sina goda bullar. Jag saknar hennes kakor. Jag med. Vi borde baka tillsammans någon gång. Bra idé, du kan visa mig ditt recept. Absolut, men du måste diska efteråt. Okej, det är en deal. Nu kommer moster Karin hit. Hon vill säkert höra om dina sommarjobb. Jag får berätta allt igen. Du är en riktig berättare, Lisa. Tack. Och du är vår tekniska expert. Vi kompletterar varandra bra. Nu är aperot nästan slut. Ska vi hjälpa till att plocka undan? Ja, det kan vi göra tillsammans. Det är trevligare när man hjälps åt. Jag håller med. Familjen är bäst. Så fint här vid hamnen, eller hur? Ja, vattnet glittrar så vackert idag. Jag älskar doften av havet. Och pizza, den här pizzan är riktigt god. Jag gillar skinka och ost bäst. Vilken är din favorit? Jag gillar pizza med svamp och lök. Det låter gott. Jag måste prova det nästa gång. Ska jag ta en till bit åt dig? Ja, tack. Jag är ganska hungrig. Här, varsågod. Tack, Oskar. Du är alltid så snäll. Tack, Emma. Jag tycker om att umgås med dig. Jag också, särskilt på såna här platser. Ser du båtarna där borta? Så många idag. Ja, det är många turister nu i juni. Har du varit ute med båt någon gång? Ja, med min förra pojkvän, Erik.
Var det trevligt? I början ja, men det blev ganska komplicerat. Vad hände? Vi bråkade mycket om små saker. Och till slut slutade vi prata helt. Det låter jobbigt. Hur mår du nu? Det är bättre. Jag har bra vänner omkring mig. Vänner är viktiga, särskilt då. Ja, jag har lärt mig mycket av det. Jag har också haft svåra relationer. Berätta gärna om du vill. Min första flickvän var från Malmö. Hon flyttade till Stockholm och glömde mig lite. Åh nej, det är tråkigt. Ja, men så är livet ibland. Jag tror det är svårt att lita på igen efter sånt. Ja, det tar tid, men det blir bättre. Jag har en väninna, Sara, hon blev också sviken. Vad hände med henne? Hennes pojkvän träffade någon annan. Det är inte okej. Stackars Sara. Ja, men nu är hon starkare, tror jag. Bra att hon har dig som vän. Tack, jag försöker alltid finnas där. Det är viktigt. Vänskap betyder mycket. Har du någon vän som du alltid kan lita på? Ja, min barndomsvän Linus. Vi har känt varandra sedan vi var små. Sånt är fint. Jag saknar min barndomsvän ibland. Var bor hon nu? I Göteborg. Vi ses inte så ofta längre. Men ni pratar ändå ibland. Ja, vi skickar SMS och ringer ibland. Det är bra att hålla kontakten. Har du gjort slut med någon? Ja, en gång. Det var svårt. Hur gick det till? Hon ville flytta till Norge och jag ville inte. Vad jobbigt. Saknar du henne? Lite, men mest som vän. Jag förstår. Det är svårt att släppa taget ibland. Ja, men nya relationer kan också vara fina. Sant. Jag träffade någon ny förra månaden. Berätta, vem är det? Han heter Johan och jobbar på biblioteket. Vad trevligt. Är han snäll? Ja, han är omtänksam och rolig. Vad gör ni tillsammans? Vi går ofta på promenader eller fikar. Låter mysigt. Hur länge har ni setts? Bara några veckor. Vi tar det lugnt. Det är bra att inte stressa. Ja, jag vill inte göra samma misstag igen. Förstår det. Man lär sig alltid något nytt. Hur ser du på kärlek nu? Jag vill ha en ärlig och snäll relation. Det låter klokt. Jag också. Har du träffat Johans vänner? Nej, inte än. Jag är lite nervös. Det går säkert bra. Du är lätt att tycka om. Tack, Oskar. Det värmer att höra. Jag menar det verkligen. Har du någon ny förälskelse? Inte just nu. Jag trivs med livet ändå. Det är skönt att känna så. Ja, och vänner betyder mycket för mig. Har du träffat någon spännande på sistone? Jag pratade lite med en tjej på gymmet. Hon heter Klara och kommer från Sundsvall. Kul! Ska ni ses igen? Kanske. Vi får se hur det blir. Ibland är början det svåraste. Ja, man vågar inte alltid fråga. Jag håller med. Jag är också blyg ibland. Men du är alltid glad och öppen med mig. Det är lätt att prata med dig. Samma här, Emma. Har du blivit sviken av en vän någon gång? Ja, en gång i skolan. Det gjorde ont. Vill du berätta vad som hände? Han berättade min hemlighet för andra. Åh, det är svårt att förlåta. Ja, men nu har vi pratat ut om det. Skönt. Förlåtelse är viktigt. Jag håller med, annars blir man bara ledsen. Har du några nya vänner i år? Ja, jag träffade några på mitt nya jobb. Vad kul! Trivs du där?
Ja, kollegorna är snälla och hjälpsamma. Det är viktigt att trivas på jobbet. Har du fortfarande kontakt med din gamla klass? Ja, vi har en grupp på WhatsApp. Vad bra, ni kan dela roliga saker där. Ja, och ibland ses vi på fika. Jag saknar studenttiden lite. Jag också. Det var enklare då. Ja, färre bekymmer och mer skratt. Men nu har vi mer frihet också. Sant, vi kan välja själva nu. Vad tycker du är viktigast i en relation? Ärlighet, respekt och skratt. Skratt är så viktigt. Jag älskar att skratta. Jag med, det gör livet lättare. Har du sett några filmer om kärlek nyligen? Ja, jag såg en film från Danmark. Var den bra? Ja, men lite sorglig också. Jag gråter alltid av kärleksfilmer. Jag också, fast jag säger det inte alltid. Haha, du är ärlig nu. Ja, jag försöker. Det känns bra. Ska vi ta en promenad efter pizzan? Ja, gärna, men vi har fortfarande pizza kvar. Jag tar en sista bit. Varsågod, det är din favorit. Tack Oskar, jag är glad att vi är vänner. Jag med Emma, du betyder mycket för mig. Vi måste göra sånt här oftare. Absolut, det är alltid trevligt vid havet. Och god pizza gör allt bättre. Sant, bästa kombon, eller hur? Ja, vänskap, hav och pizza. Bättre blir det inte. Har du någon dröm om framtiden? Jag vill resa mer och träffa nya människor. Jag vill hitta någon att dela livet med. Det kommer du att göra. Du har ett stort hjärta. Tack Oskar, det hoppas jag. Vi får aldrig sluta vara vänner. Aldrig, vi har för många minnen. Och fler ska vi skapa. Nu är pizzan slut, ska vi gå en sväng? Ja, kom, vi går längs vattnet. Perfekt avslutning på en fin dag.